Visste ni att Malaysias nya premiärminister anser att utbildningssystemet måste moderniseras? Han brinner för mer teknisk utbildning i skolorna och just nu jobbar för fullt för att införa detta. Och har ni koll på att det i Kina inte är okej att göra anteckningar på ett visitkort om personen som ni har fått visitkortet från fortfarande kvar i rummet? Jag heter Ingrid Fridesjö. Och jag heter Maja Umar. Vi jobbar på Blamorama och driver The Blamorama Network. Just nu har vi konsulter från många delar av världen och vi tycker det är väldigt roligt att världen blir allt mer global. Och anledningen till att vi hälsar till er här idag är för att vi vet att det finns massor av frågetecken när man ska ge sig ut på nya marknader eller ha möten runt om i världen. Och där kan vi i de flesta fall hjälpa er. Det kan vara allt ifrån att ta reda på FS kultur, få hjälp med översättningar eller bra kontakter och ingångar. Och vi kan inte alla i nätverket vara med här idag framför kameran, men här kommer en liten kort presentation av oss i nätverket. Ha det så bra, hej då! Hej då!